Leif G.V. Persson. Han försökte säkerställa att han gick ner i vikt. Han skulle gå ner 50 kilo genom att berätta om det överallt. Jag tror på metoden som sådan. Nu misslyckades ju G.V. Han gick ner ungefär hälften av det. Men jag tror ändå att det är rätt metod att berätta det för alla. Så nu berättar jag att jag vill också gå ner i vikt. Jag vill inte gå ner 50, jag vill gå ner 20 kilo. Så då har jag gjort det. Jag har berättat för alla. Det betyder att det blir lite skämmigt om jag misslyckas. Men jag har ytterligare två knep som jag adderar på det här. Så att det i princip blir fullständigt omöjligt för mig att misslyckas. Mer om det om en liten stund. Jag har då förflyttat mig genom ett snöigt Stockholm in på Punk Medias kontor. De här killarna har ni träffat förut. Jag vet att det var några som var kritiska. Ord som stekare användes i kommentarsfältet. Men jag vill säga på en gång att det här är inte konstigare än att en bonde har sina kläder på sig. En militär har sin outfit. En balettdansös har sin outfit. Och så här ser man ut om man är säljare. Så här ser man ut om man är mediasäljare i Stockholm. Det är headset och det är... Det är headset och det är polo. Polo? Det är polo. Det är givet. Så det är alltså, have a heart, kära vloggtittare. Det här är bara deras uniform för att de på bästa sätt ska kunna göra sitt jobb. Turtleneck. Och när man når nästa nivå av sälj, då kan man klä sig som man vill, nämligen Alexander Pärlero. Som Steve Jobs. Jag vill passa på också att rekommendera Alexander Pärleros framgångspodden, som är alldeles fantastisk. Det är många som gillar den, så har du inte lyssnat så gör det. Men också tips om ni vill bli inspirerade till frierier, att gå in och titta på YouTube när Alexander friar till Ida i Thailand. Det är någonting utöver det vanliga, vågar jag påstå. Det är, alltså, du har ju gått över styr. Jag tog i från knäna och uppåt. Ja. Fem drönare. Nej, det var det inte. Det var fem kameror. Minst en drönare var det. Det var en drönare. Ja. Fem kameramän. Det var... Eld. Eld, folk, ladyboys, drag queens och sen jag utklädd till drag queen. Och en dyr ring. Och en ring som också ej var villig. Okej, jag sa ju att det här vilar på tre ben. Det ena är att jag berättade för alla nu. Det är ingen garanti i sig, det vet vi ju. Leif G.V. misslyckades ju. Jag kommer inte göra det. Det andra är, och det är det fiffigaste av allt, jag gör ju det här tillsammans med några som vet hur man ska göra det här. Nämligen Karin. Hej. Och Ricka. Hej. Hej. Från Viktväktarna. Yay! Yay! Ja. Så att du kommer att se till att jag får all hjälp jag behöver. Absolut. Och jag kan ringa till dig mitt i natten och säga, ska jag ta den här ölen eller ska jag inte ta den här ölen? 24-7-3-6-5. Berätta om det, få professionell hjälp, och det får jag nu av Viktväktarna. Och så tredje benet, men det kommer jag till sen. Men det är alltså tre grejer, det är så smart upplagt det här. Så att det är nästan så att jag har gått ner 20 kilo redan. Men det här är första dagen, vi ska skriva på papper nu. Och då börjar det officiellt, och jag är lite nervös. Hur känns det nu då? Tror du på mig? Ja, till 100%. Kommer att gå hur bra som helst. Verkar jag motiverad? Definitivt. Tror du att jag någon gång kommer ljuga för dig? Ja, det tror jag. Men jag kommer att märka det. Så då tar vi hand om dig på vårt nästa lilla snack. Ja, bra. Och kom ihåg också att jag har det tredje benet i den här framgångssagan som jag ännu inte har avslöjat. Men det kommer jag göra så småningom. Här har vi steg tre. Nu ska jag köpa min outfit för mitt 50-årskalas. Jag kommer köpa det två nummer för smått. Hi. Hallå. I need a suit. Yeah, of course. Let's see your size. No. You're not understanding me. I need a size that is two numbers too small. Wait, what again? I want to buy a suit that is two sizes too small. Two sizes too small. Yeah, can you do that? Two sizes too small of which size? Of my normal size. Okay, so it's... So let's say I'm a 58 in Prada. I need 58? I need to try a 54 size suit. Okay, yeah. I can check and I'll be back. Yeah, a nice suit, because I'm going to wear it on my birthday. Of course, everything nice in Prada. In October. Yeah, of course. Yeah. Your birthday in October, yeah. Sure. Yeah. I will try to help you. Great. I'll be back. Yeah. Måste ju säkerställa att det här går vägen nu.
Och det här är mitt tredje ben i min stora masterplan. Här är den. Födelsedagskostymen. Jag kan inte röra armarna. Den är två nummer för liten. Den här ska jag ha på mig på mitt 50-årskalas. Men då ska den passa. Det är hela grejen här. Kolla här, det här är inte så dumt. Jag kanske ska köra med den här som den är redan nu. Okej, det här är alltså tredje brevet. Det här är garantin för att det här kommer att lyckas. Safe? Yes. I'll take the suit. Of course. The shirt. Yeah. And the little hanky. Okay, yes, sure. Thank you. I will pack it for you. Perfect. Yeah. Perfect, thank you. Man kan ju tycka att det här är idioti. Jag har gjort det förut, köpt för småkläder som jag inte kommer i. Men den här gången är det ju på riktigt. Och jag kommer inte att se ut som en pajas på mitt 50-årskalas. Det kan jag garantera. Det här kommer bli bra. Det är offentligt. Det är samarbete med Viktväktarna. Och jag har köpt den där kostymen som är två nummer för liten. Utöver detta kommer jag naturligtvis i min kamp att bli äldre. Att komma till rätta med alla tråkiga värden. Jag kommer ta ett hälsotest så jag får se skillnaden på mina värden nu innan och efter. Jag har dessutom min kompis PT:n Boris som kommer att träna mig så att jag i alla fall inombords kommer att bli lite vackrare. Jag kommer naturligtvis uppdatera det här på Instagram. Det kommer fler här på vloggen också. På Instagram ska jag ha hashtaggen All in Alsing i ett ord. Jag tycker det är roligt. All in Alsing, för nu är jag all in. Ja, önskar mig lycka till nu då. Bjud inte på chips och öl när jag är ute. Lova. Jag behöver hjälp. Tills vi hörs nästa gång. Ciao.